Hej och välkomna till det här frukostseminariet. Ett eh, seminarium som kommer att handla om ett land som är ungefär lika stort som Skåne. Ett eh, land där ökenhettan gör det livsfarligt att spela fotboll under sommarhalvåret men där migrantarbetare likväl arbetar utomhus året runt. Det här är ett land som saknar demokrati och pressfrihet, där mänskliga rättigheter kontinuerligt kränks. Det är ett land där hbtq-personer arresteras godtyckligt och där tusentals migrantarbetare har dött de senaste åren. Det här är ett land som har varit beredda att betala stora summor i mutor för att driva igenom sin agenda. Och om 23 dagar så kommer det här landet att stå värd för fotbolls för herrar. Landet jag pratar om är Qatar. Och under 45 minuter så ska vi prata om fotboll, mutor och mänskliga rättigheter. Jag heter Lina Barke och jag jobbar på Union to Union. Fotboll är kanske inte min starkaste sida, så tack och lov så har jag världens kunnigaste panel med mig här. Olof Lund, du är sportjournalist och författare till boken Templet i öknen så köpte Qatar världens största sport. Kan du berätta lite, varför är det så viktigt för ett land som Qatar att stå värd för ett stort mästerskap som fotbolls-VM? är ah, eh, inte den Emil som styr nu, utan hans pappa ett, tog över 95, och han hade en ambition om att Qatar skulle synas, ungefär som man kan säga Sverige, kommuner som bygger en anläggning, man vill sätta sig på kartan, lite så vill Qatar göra. De hade stora rikedomar, och de vill göra avtryck, inte bara i sportens värld, för det är lätt vi fokusera på det, för de vill göra avtryck på vetenskap, de har samarbetet med otroligt stora, många fina universitet världen över. De, ja, de vill att vi ska lägga märke till dem, och det har de ju lyckats med, eh, får man ju säga. Och eh, använda sina rikedomar till att på så sätt eh, både lyfta nationen, men även eh, att eh, köpa sig inflytande. Och sen är det ju viktigt, eh, när vi, även jag har ju det i min titel, alltså det är ju ingen som är dömd eller liksom, Det finns inga klara samband mellan betalningar från Qatar och VM i Qatar. Det måste man ändå säga, för att vara helt korrekt. Sen finns det en indicielista som vi kunde sitta här hela dagen och gå igenom. Det kommer vi inte att göra. Men de har helt enkelt använt sina resurser till att skaffa sig ett Bland annat många mästerskap. Det har varit handbolls-VM, friidrotts-VM, en rad mästerskap, och nu är det fotbolls-VM. De vill ju helst ha ett sommar-OS, och det återstår att se om det blir så i framtiden. Men de har sett idrott som ett av många liksom, verktyg för att nå genomslag. Johan Lindholm, du är ordförande för Svenska Byggnadsarbetareförbundet. Du har ju själv varit på plats flera gånger i Qatar. Kan du berätta lite om vad det du har sett där? Ja, alltså det är ju ett eh, modernt slaveri. Det är jobbtrafficking på hög nivå. Det här är ett land som har satt i system att eh, utnyttja människor och det grövsta. Och, eh, jag tror ingen kan i sin vildaste fantasi föreställa sig vad det är som man har fått uppleva på plats. Eh, och, eh, det är en fantastisk fasad, det är en fantastisk siluett Vi ser den bakom oss här. Och, och, eh, det var det som mötte mig första gången 2013. Och efter ett antal timmar då, guidad genom Qatar eller genom Doha uppvisande allt det här fina vackra så, så träffade jag på och fick ta egna initiativ för att faktiskt möta migranter på plats genom att faktiskt aktivt stoppa en buss och gå ut. Och där började den här resan av att faktiskt försöka göra någonting på plats. Håkan Sjöstrand, du är generalsekreterare för Svenska Fotbollförbundet. Katar, det har varit väldigt mycket ljus på Qatar och mycket kritik har riktats mot det här mästerskapet. Sverige har inte kvalificerat sig tyvärr, men kan du berätta lite, vad, vad gör ni just nu för att hantera den kritiken? Först måste vi vara överens om, det, tror jag, med all rätt att ja, den kritiken som finns kring beslutet, den är ju finns ju väl grund för, för, för det, kan man, det är många som ifrågasätter det, och det har vi också gjort naturligtvis. Och det viktiga för oss det är, vad gör vi nu? Ja, vad har vi gjort också på, på den här resan? För, för vi börjar egentligen engagera oss i den här frågan. Titta på Johan lite grann. Vi är främst ett fotbollsförbund, men hur ska vi, på vilket sätt ska vi ta oss an den problematik som finns? Och det gjorde vi, började vi 2015, och vara på plats, och det gjorde vi ur ett nordiskt perspektiv, med, med våra förbund runt omkring oss, och då vi hjälp av bland annat Byggnads, eh, internationella byggfacket BWI, eh, människorättsorganisationer. Hur, hur ska vi agera? För det finns ju egentligen två sätt att göra. Man kan ju liksom bojkotta och, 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 och inte åka dit eller någonting, men, eller så kan man försöka engage, engagera sig på något sätt. Och samtidigt när man gör det finns det också risk att man får kritik för det, men att engagera sig och föra någon form av kritisk dialog och göra det på plats och det är de områden vi har fått runt oss. Så, så det är vad vi har gjort hittills och, och snart är det avspark. och, och, och De förändringar som vi, vi tycker är vad ska jag säga, rimliga helt enkelt att, att göra, vi, vi har inte sett mycket av det hittills kan vi säga. Det har skett förbättringar på vissa områden, men det borde ske mycket, mycket mer. Och, och där tiden krymper. Och, och så, så vi fortsätter utifrån vår roll att försöka trycka på och ligga på både Fifa och, och de organisationer som finns på plats. Men, men, men jag vill också säga en, en jätteväsentlig fråga, vad blir legacy? Vad blir de bestående effekterna efter VM? Det, det kan man väl säga att det, det finns en viss oro kan jag själv känna. Det är jättebra. Vi ska komma tillbaka till det lite senare i samtalet. Maria Nyberg, du är generalsekreterare på Union to Union. Det finns nästan två miljoner migrantarbetare på plats i Qatar. Varför är det så? Ja, men migrantarbetarfenomenet i sig finns ju inte bara i Qatar, utan det är ju liksom ett, ett, en utbredd liksom problematik, och problemet med migrantarbetare är ju inte att man liksom reser mellan länder för att, för att arbeta, det, är ju liksom en, det, har, det har skett och det kommer att ske, och det kan också vara gott. Det som blir liksom den här giftiga cocktailen i, och där, som blir så extremt tydligt i Qatar, det är kombinationen fattigdom och brist på demokrati, där det finns alldeles för många människor idag, eh, som lever i länder med extrem fattigdom, och extrem fattigdom skapar desperata människor, som liksom behöver ta sig från sitt eget land, för att skapa sig ett bättre liv, för sig själv, men inte sällan för sin familj eller för sin släkt. Eh, och sen tar man sig till länder, och där Qatar är ett jättebra exempel på det, där det finns en total avsaknad på mänskliga rättigheter, eh, där det inte finns en respekt för, för människor, det finns inte en respekt för, för arbetsrättsliga förhållanden, och den där kombinationen med desperata människor, som, som liksom måste eh, få in pengar, och stater och arbetsgivare, som är redo att nyttja det där maximalt, det skapar den här de här migrantarbetarna och det, det som vi kallar för liksom det moderna slaveriet. Det blir en, en fullständigt livsfarlig situation. Och den är väldigt, väldigt uppenbar i Katar där liksom en, till och med en majoritet av befolkningen är migrantarbetare. Johan, eh, migrantarbetarna har ändå Situationen för dem har fått en del uppmärksamhet. Vi har sett ganska många exempel på eh, hur de har haft det. Och nu är det snart dags för avspark. Ja. Vad, händer med dem, vad händer med dem just nu? Ja, just nu försöker man faktiskt få migranterna att åka hem till sina respektive hemländer. De har signalerat väldigt tydligt att eh, faktiskt de sista tre månader före avsparkat. Man vill att alla lämnar landet. Eh, och med det föder det naturligtvis en enorm oro. Eh, för de har ju etablerat sig. De vet inte om de får komma tillbaka. Och de vet inte om de ska få ut då sina innestående löner. Eh, om de nu har några att hämta. Så att det, det har ju skapat en, en förvirring och, och, och någonting som ja, utifrån vad Maria precis sa. Det här är människor av kött och blod som liksom har drömt någonstans om att faktiskt kanske få en möjlighet att etablera sig, bosätta sig, bilda familj och vara kvar. De har ändå lagt kanske 10-15 år av sina liv många av de här, att faktiskt liksom bygga upp ett land åt 200 000-300 000 eh, katarer eh, och, och bli behandlade på det här sättet. Så att det, det, jag skulle vilja säga, det är förvirrat, förvirringen kvarstår och ingen vet nog riktigt vad som kommer hända efter VM. Men en sak är säkert håller vi inte upp trycket och använder oss av de här sista dagarna nu fram till 20 november till att faktiskt få till en del saker, ja då tror jag det kommer att, att ebba ut. Även om vi som kommer ju aldrig lämna de här människorna i sticket på något sätt. Men jag tror att trycket som man har kunnat skapa och kunna få till stånd del saker, det kommer att försvinna. Och då kommer det behövas ännu mer engagemang tror jag. Vi ska komma tillbaka till det lite grann mm, okay. också. Eh, Olof, det har varit ändå ganska mycket ljus, eh, som vi sa, på Qatar. Samtidigt så, om man tittar på VM i Ryssland eller Kina-OS, så fick det kanske inte fullt lika mycket uppmärksamhet. Är det här ett tecken på att vi ändå har kommit en bit på vägen, skulle du säga? Nej. Det är väl för att vi är selektiva. Vi kan inte ta, vi kan inte ta för många frågor samtidigt, tyvärr. Alltså det handlar ju lika mycket om publiken som att vi journalister... Jag menar, jag har skrivit om Qatar i rätt många år. Numera kan man ju mäta hur folk läser och liknande. Det har varit rätt ointressant fram till de sista åren. Man kan egentligen säga att Europa tog det riktig fart liksom när VM-kvalet skulle börja och det tog fart i Norge 2021. Så att Sen är det väl maktförskjutningar. Kina är mycket viktigare makthandelspartnern var vad Qatar och det finns andra sådana faktorer. Samma med Ryssland. Jag menar, egentligen kan vi väl alla titta oss i backspegeln fram till 24 februari 2022 som ju kommer bli ett märkesdatum i det vi kallar sporttvätt också, där alla insåg liksom att Ryssland, herregud, jag menar, mindre eller drygt halvår innan invasionen så ger alltså Uefa Ryssland fler matcher. Och det är för att Dublin säger att Han, vi kan inte släppa in åskådare på läktaren till just Sveriges matcher för att, på grund av Corona. Det vill säga av hälsoskäl, säger myndigheterna på Irland det. Då tar Uefa, denna europeiska fina organisation, och ger matcherna till Ryssland. Alltså, vi har ju dansat med de här så att det handlar ju inte... Det är realpolitik. Qatar är rätt långt bort. Det är ett rätt litet land. Det är ett muslimskt land. Vi kan undra vad betyder det efter den relation som finns mellan muslimer och västmär, västvärlden? Så att det är många saker som spelar roll. Sen betyder inte det att vi inte ska lyfta Qatarfrågan, frågan, men jag tror att det är mer selektivt helt enkelt. Och Ja, det är många frågor att hålla igång och tyvärr jag delar jag Johans bild och som säkert de flesta har att efter VM, liksom efter den 18 december, ja men då kommer ju strålkastarna riktas någon annanstans. För att vi klarar inte av för många frågor samtidigt. Håkan, vad säger du? Håller du med Olof om att vi inte har kommit någonstans? Ni har ju ändå Exakt. gjort en... en <laughs> Nej, vi har inte kommit tillräckligt långt, tror jag, på, på något sätt. Så, och, som säger att, att, jag delar helt och hållet bilden, att vi strålkastar den här nu, men vad händer sen och Klarar vi av? Vi, vi ser ju, det händer ju på andra ställen också, om och om igen. och Det finns andra idrotter, vi, vi ser i, i Saudiarabien, och det arrangeras olika tävlingar där också. Så, ja, jag delar bilden att det, det är svårt för oss att, att greppa allting och sen, kommer i idrotten och vad är idrottens roll? Och så finns det otroligt mycket annat. Vi har myndigheter, vi öppnar ambassader, vi, vi har Business of Sweden som bara jobbar med att utveckla affärerna i, i regionerna där. Och vad ska idrotten då ta för ansvar och vad är rimligt att ställa för krav på olika? Så, men oavsett det så, så det är det en stor problematik som vi, vi alla är överens om här. Men det är frågan vad, vad gör vi åt det egentligen? Då? Men skulle du säga att fotbollen har blivit lite inmålad i ett hörn? Har man liksom tvingats eh, att agera och nej, gå ut och ta ställning? Nej, man kan ju inte skylla på någon annan. Det är fotbollen som fattar sina beslut. Och sen kan vi diskutera hur besluten fattas. För vid den tiden så fattar man beslut på, på ett visst sätt. Eh, i, idag idag och, och VM framåt så är det i varje fall en öppen omrustning Men det finns ju inga garantier för det. För det vi tycker är självklart kanske här uppe i Norden kring mänskliga rättigheter, det ser man, så ser man ju inte på det runt om i hela världen, utan man ser det på olika sätt. Och, och Fifa då består ju av 211 nationer. Så ja, vi, vi har utmaningar framför oss också, men förhoppningsvis hjälper den här diskussionen, och att vi belyser frågorna, att vi kritiskt för den här diskussionerna, och det hjälper förhoppningsvis att putta någonting. Vi måste ju i alla fall tro på det. En, bara en, en kort inflikning. Liksom, det var ju problem med Fifa 2010, absolut. Men jag menar, Uefa, om jag då nämnde Ryssland. Vem tar Uefa in som sponsor för herr-EM 2021? Alltså det var ju inte 2010, utan 2021. Jo, Qatar Airways. Så att de till och med åkte in i SVT, public service, reklamfritt. Ändå var det reklam för Qatar Airways där. För att Uefa tog in dem och jag menar, där sitter ju Sveriges ordförande Karl-Erik Nilsson. Han är förste vicepresident. Så att ena dagen skrev han ju ett brev till Fifa. Det är för jävligt, det skrev han ju inte, men ungefär, med Qatar-VM. Nästa dag var han representant för Uefa som sluter det här avtalet som innebär att de sponsrar EM. Det är alltså elva år efter de har fått. Det här pågår hela tiden. Visst, idrotten utnyttjas, men idrotten låter sig utnyttjas. Det är ju det som är det svåra. Och varför är det så då? Ja, pengar, det är ju precis det som driver allt. Det är Business Sweden, det är därför Annie Lööf och de andra, i 2013 tog beslut att öppna en ambassad. alltså tre år efter de hade fått VM. 2014 öppnade ambassaden. Jag träffade dåvarande ambassadören Eva Policano 2019 som pratade om den fantastiska möjligheten att göra affärer. Hon var så glad att Kim Kjellström och Peter Forsberg hade stannat och lite golf där. Och, ja. Så att, det är pengar, allting. Tillväxt. Och det är likadant på alla områden, tyvärr. Jag är ledsen att vara lite negativ, men det är ju verklighet. Johan, eh, ni har haft en del samarbete med Svenska Fotbollförbundet och med Håkan. Kan du berätta lite om det? Nej, men Det kom väl lite grann det Håkan själv sa. Det togs ju en kontakt här eftersom det, frågan var ju het och har varit under många år. Och, eh, I mina besök och, och det jag har haft med mig i bagaget så kommer ständigt den här frågan om Ska man bojkotta detta? Eh, vilket naturligtvis landet skulle ju aldrig ha fått spelen eller VM:et från början. Det är ju liksom alla helt överens om. Men i, i samma takt som vi träffade eller jag har träffat migranter och, och fått lyssna på de här livsöderna och faktiskt eh, mått personligt väldigt dåligt av hur man behandlar människor så har jag också gett dem ett löfte om att aldrig lämna dem i sticket. Så att ju mer åren har gått från i mitt fall 2013 och framåt här så har inte bojkottet varit svaret på att lösa problemet för de personer som finns i landet, migranterna? Och det med sagt så har vi sagt nej, man kan inte bojkotta det nu. Världen skulle ha stått upp tidigare och sagt nej. Det skulle aldrig ha hänt. Det skulle aldrig ha legat där. Och det var väl den dialogen som startade relationen till fotbollsförbundet och försöka på plats, och jag har aktivt inte bara varit nere och, och, och guidat eller låtit fotbollsförbundet möta migranter utan även de alla nordiska fotbollsförbunden. Och bara för att de själva ska få skapa sig en bild, ställa de frågor som de tycker är viktiga och få de svar som, som, som då man får. Vilket har ju bevisats flera gånger om att så hemskt som vi läser om det och, så, och, och som folk berättar, det är ju sant. Och det tror jag har satt spår i, i inte bara fotbollsförbundet, utan i Håkan som person också. Eh, och, och Det var där någonstans det här började. Liksom. Så att, eh, ja. Vill, vill du säga något om det, Håkan? Nej, det, vi är ju medmänniskor. Och överhuvudtaget kalla mig medmänniska, om med jag inte bryr mig om dem på, på, på det sättet? Det de är de otroligt starka möten, som, som ger naturligtvis också så, som, fånga den och ta tag i den. Och man får de här olika perspektiven. Man ska driva naturligtvis frågorna i andra forum som man sitter med. men att få då den här bilden som, som Johan pratar om, och, och efter de mötena så, så även... Det är fördel med sociala medier, att jag har en, en direkt dialog med några utav dem också. Man kan ha via Messenger och andra och fråga hur, hur, hur läget nu och så vidare. Och, otroligt starka möten. Och, Samtidigt säger ju några av dem också att, ja, det är många som har varit där länge, som Johan var inne på, att några var med och byggde en flygplats. Det var inte någon som brydde sig om dem, men, men nu i varje fall så, och några har fått det, av de som jobbar kring, de har fått det bättre också. Det har de fått, men, men den här oron, vad händer nu? Vad händer efter? Så ja, det är starka möten, otroligt viktiga möten tror jag, både för, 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 för oss och få, och få se hur det, hur det är på riktigt. Då. Men Bara för att koppla på mm. det här. Visst, några har fått det bättre, mm. men, men alla de här insatserna som har gjorts under de här åren har ju handlat om arenabyggena. Alltså vi pratar om 40, 50, 60 tusen migranter. Det är de som har fått det något bättre, med hjälp och stöd från, från oss, liksom. alltså inte personligen oss i byggnaden, utan de som har varit på plats. Eh, och, och, och Det är klart att eh, Får man till en miljö där de helt plötsligt får mat på bordet och får ut sina löner och kan gå till jobbet och inte vara rädda för att förelyckas. Det är klart, de har ju nått någonting, men det är ju fortfarande liksom 1,2 1, upp till 1,6 miljoner migranter kvar. Och, och nu är det kvinnor och nu är det andra i, i hushållsnära tjänster, hotell och annat som utnyttjas och det grövsta. Liksom. Så att det, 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 det slutar ju liksom Nej. inte. Fotbollen lyckades tillsammans med några intressenter få fokus på det som handlar om fotbolls-VM. Men det är inte så här lite människor vi pratar om. Men naturligtvis är vi glada för den insatsen. Naturligtvis. Vi ska gå vidare lite. Ni har fått ett varsitt pingisracket. Det är ändå sport vi ägnar oss åt här. Ni ska inte behöva spela pingis. Ni ska få några ja och nej-frågor. Där Grön betyder såklart ja och röd betyder nej. Det, vi kan börja med en liten övningsfråga. Är du med i facket? Hör fotboll och politik ihop? Är det här det sista köpta mästerskapet vi ser? Ska du titta på VM? Snyggt! Bra pingis-spelare. Var det jämnt? Eller var det... Ja, men det var oavgjort. Ja, att att det var, oavgjord, var det ingen 0-0-match i det, det här var... vetet. riktigt. kommer nog att tjuvkika. Ja. Eh, frågan om bojkott har varit på tapeten. Det finns aktörer som har gått ut och sagt att de kommer att bojkotta VM. Uh, Olof, du är inte en av, av dem. Nej, jag är ju journalist. Jag kan ju inte vara aktivist. Jag måste ju välja väg där så att säga. Och uh, ja, som uh, planen är att jag ska åka ner 12 november. Jag har i och för sig inte fått några papper än. Uh, det är ju inte helt lätt Och ta sig in i det landet alltid. Uh, jag har ju varit ett antal gånger. Då har det faktiskt inte varit några större problem. Så att det är ju det. Så att nej, jag tänker inte bojkotta. Jag tycker att det är en svår fråga. Eller jag kan inte. Jag kan inte hamna där. Jag har funderat väldigt mycket på det. Jag har skrivit en bok om det och faktiskt också liksom tänkt på eftersom jag har kollegor i min bransch som tycker att man ska bojkotta eller så. Att, men jag landar liksom i att jag kan inte riktigt se det så. Jag tycker det är viktigt att berätta. Jag, menar, jag har också träffat migrantarbetare på plats och äh, har hört historier om det sen är träd som har dött som Fifa säger, eller upp till 15 000 Amnesty. Så egentligen, hur många dödsfall, att det är dödsfall, det vet vi. Men för mig räcker det att höra deras berättelser om deras eh, utsatthet och eh, hur de har det. Eh, sen så kan man ibland bli lite överraskad när man kommer som journalist och vill ha liksom den här slavvinkeln på något sätt. Eh, och de är egentligen rätt tacksamma för att de har fått chansen att komma dit. Det är ju ännu mer skrämmande på något sätt att man utnyttjar deras utsatthet. Så att, men jag, jag kan inte landa i bojkott för att jag tycker att det skulle ställa konstiga krav på idrotten som vi inte ställer på andra delar. Jag vet att man får kritik när man blandar ihop saker, men jag har landat i att jag kan bara blanda ihop saker. Jag kan inte. Sverige kan inte ha en ambassad där som bara jobbar för att vi ska sälja varor dit och Volvo lastvagnar har byggt finalarenan, den här staden Lusail eller de har skröt om 300 eh, maskiner de hade skickat dit. De funkar lika bra i 50 plusgrader som att de jobbade i 20 minus. Det är ju kanon för Volvo och de som jobbar med det. För det är ju svenska arbetstillfällen. När vi är beredda att betala någonting själva, inte bara liksom bojkotta VM utan avstå arbetstillfällen, sluta åka till Dubai, kolla över våra pensionsbesparingar. Då är jag med er. men eh, fram till dess är jag inte med. Vi har pratat nu lite om olika aktörer som har tagit ansvar, som har agerat på olika sätt. Men Maria, varför ska vi överhuvudtaget bry oss om situationen i Qatar? Jag tycker att det positiva vi kan konstatera är att man har brytt sig, att det faktiskt har blivit en, en diskussion. Och, och bara den här frågan om bojkott så tycker jag att det har funnits en, en, liksom, en, en jobbig diskussion för många, och där många av de här djupt fotbollsintresserade, som också betraktar fotbollen som en jätteviktig och fin folkrörelse, när man helt plötsligt skulle liksom tänka den tanken, samtidigt som man skulle tänka att det skulle spelas i ett land som Qatar. Och det händer någonting bra när vi måste liksom blanda våra olika perspektiv, och faktiskt sätta våra, olika, eller våra grundläggande värderingar eh, och fundera utifrån två sådana saker. Och Sen om man landar i bojkott eller inte, må vara, men man har ändå fått liksom vidga perspektivet lite grann. Ehm, och i, i den här frågan, där jag började liksom prata om vad är problematiken i Qatar i och migrantarbetarna, det bottnar ju i den här den utbredda fattigdomen och bristen på, på demokrati. Olof var inne på att det också är väldigt starka krafter som, som styr eh, en sån sak som att fotbolls-VM kunde hamna, hamna i Katar. det är liksom pengarna eh, och det är starka system, och ska vi någonsin kunna liksom bryta dem, ska vi kunna se till att fler länder får eh, demokrati och respekt för fan, eh, mänskliga rättigheter, eller ska vi kunna se till att fler människor lyfts ur fattigdom, då, då måste ju liksom så många fler bry sig, eh, och jag tror att man gör det också, att det liksom är bra att man också ser att ja, ibland kanske sporten faktiskt också måste blanda in de här perspektiven i sina val. Eh, för när vi får fler och fler som sätter press på, på stater att det inte går att agera så här eller agerar man så här får det konsekvenser. Då kan vi liksom bryta de här maktsystemen. Johan, vad säger du? Vilket ansvar har facket? Ja, vi har ju ett enormt ansvar och, och det är, ingen vet kanske och som vi kanske borde gå ut med, med det är att vi börjar den här resan 2007 redan eh, inom ramen för BVI, vår international i världen och eh, Decent Work. Så vi har ju följt mästerskap hela vägen och då har det handlat om eh, förhållanden och då för migranter och så vidare. Men något som måste sägas här och som Fifa har ju sprungit vid sidan om hela tiden. Alltså, de har ju gått under radarn och tillåts att gå under radarn under hela den här resan. Liksom. Och precis som Maria säger, liksom Infantino har sprungit runt i öknen och gjort reklamfilmer med Beckham. Liksom. Vad fan håller de på med? Alltså, det är klart som fan hade, hade Fifa sagt nej från början och sagt att vi okay, vi kanske inte når hela vägen, men vi, det här kräver vi. Det här, kräver, det här vill vi se liksom, på plats. Det är klart att det hade hänt saker. Det är ingen snack. Så att eh, de kommer för lindigt undan och springer och drar åt sig och försöker göra media på saker som andra har gjort och skapar, liksom. Men de lyser med sin frånvaro. Och precis som fotbollsförbund och många andra har blivit guidade har Fifa fått frågan hur många gånger som helst. Men vill inte ni följa med och faktiskt träffa liksom, baksidan av den här otroligt tjusiga fasaden? Liksom? Men no respons, liksom. Och det är både Sepp Latter och Infantino. Så det är ju ingen skillnad på de där dödskallarna, utan det är liksom pinsamt faktiskt. Går det att komma åt Fifa? Nej, det är det inte gör. Det är ju problemet med de här organisationerna. Autonoma organisationer i Schweiz som man kan ju säga, ibland så säger... Jag har intervjuat några fotbollsspelare, bland annat Petter Schmeichel, gamle fotbollsspelare, sa att ja, men det här är politikernas fråga. Men då är han så okunnig att han författar inte att de Politikerna i Danmark skulle lägga sig i vad danska fotbollsförbundet gör. Då skulle Fifa säga att, ja, men då får inte danska landslaget vara med. Det är väldigt tydliga regler där. Så att Fifa är en otroligt mäktig, autonom organisation. som De brukar ofta säga att, ja, men vi är ingen polis. Men de kan ändra lagar i Qatar, i det har de gjort, för att skydda immateriella rättigheter, för att de själva, och deras partners, ska tjäna pengar. Så att, nej, det är ju bara att hålla med Johan om att de har gömt sig. Och sen är ju frågan då, vad ska våra fotbollsförbund göra? Ja, ja man kan ju göra som Lise Klaveness, norska fotbollsförbundsordförande, som kliver fram på sin första Fifa-kongress, och tar tydligt ställningstagande. Det ger eko, det lyfter frågan. Problemet är att hon kommer inte vara med och bestämma någonting. Alltså, man blir utestängd. Så funkar eh, hela fotbollspyramiden, där även Svenska Fotbollförbundet ingår. Liksom, att, eh, det är, är du med, så får du vara med och kanske påverka. ser du något utåt, det vill säga eh, eh, liksom bryter mot en lite överenskommelse att det gör man inte. Så att, det är, det är inte jättesvårt. Jag menar, Svenska Fotbollförbundet är ju en bit ifrån det. Det är klart de kan göra mer i fotbollsvärlden, kanske tydligare ställning. Men det är svårt att påverka Fifa och även Uefa. Och det är nackdelen att vara med i internationella organisationer. Det är, jag brukar rekommendera folk att läsa Inga-Britt Alenis bok om FN. Det finns plus och minus att vara med i en internationell organisation. Alla delar inte det vi är överens om, om mänskliga rättigheter, pressfrihet och liknande. Vad säger du, Håkan? Hade ni, borde ni ha gjort någonting annorlunda? Man måste ju alltid ställa sig den frågan. Har vi kunnat gjort mer? Men vi har, utifrån våra förutsättningar, vad ska jag säga, möjligheter och även begränsningar, så, som ett nationellt fotbollsförbund. Och eh, jag och karl vi kommer vara på plats. Fifa har ett möte. Ja, vi väljer att vara där, för vi är ändå en av de nationerna, att vara där. Och det, så, så det är en del utav naturligtvis att vara med i de forum och försöka påverka på olika sätt. Och sen, sen ser vi ju att man kan ta ställning på olika sätt också. Man kan göra det offentligt, vissa gör det i samband med matcher, man kan ta på sig armbindel. Så, så det görs ju olika sådana naturligtvis manifestationer på olika sätt. Så, men ja, vi, vi, vi försöker påverka utifrån vad vi kan göra. Och kan vi göra mer och kan vi göra bättre, så, så vi är vi prestigefria i, i vårt förhållningssätt till det. Jag bara, ah, ja, men det det blir ju ungefär som tyst diplomati, alltså att man ibland kan känna frustration. Ja, men varför säger inte Sverige någonting? Ja, så att det blir omöjligt att liksom känna av vad, vad Håkan och Karl-Erik gör på de här mötena nere i de kanske gör kanoninsatser, jag har ingen aning. Men Lisa Klaveness som kliver upp i en talarstol, det är väldigt tydligt liksom. Och det kan jag ibland känna att, att svenska förbunds... Jag menar, karl är en av de mäktigaste i hela fotbollseuropa. Jag menar, första vicepresident. Hade han sagt något utåt mycket tydligare på möten och liknande, så hade det... Jag tror att det hade kunnat vara bra, eh, åtminstone för vad det svenska förbundet står i det sammanhanget, för det är svårt att kontrollera den tysta diplomatin. Vill du säga något om det, Håkan? Naturligtvis ska vi försöka göra vad vi kan på, på olika sätt, och vi är väl ändå en av de, ett av de fotbollsförbund, som har varit pådrivande i den här frågan, och sen visste vi om också att, att, att ta oss dit är relativt svårt ibland, och vi missar ju tyvärr playoffet, så att vi också tog ett initiativ och, och fick med fler nationer i, i en arbetsgrupp, då, som vi tillsammans ändå försöker påverka på olika sätt. Och sen, vi försöker ändå utifrån vår roll, vi är inte heller aktivister, men utan vi är en av medlemmarna i, i i Fifa och att vi försöker ändå driva det på, så, på, på ett bra sätt naturligtvis. Då. Och vi tillskriver och har haft möten på olika sätt. Om, om det är tillräckligt, om vi har kunnat gjort mer? Ja, vi, vi ser ju. Att vi ensamma ska kunna lösa alla de utmaningar som finns, det, det, det vore kanske naivt att tro. Då. Men naturligtvis, vad kan vi göra? kan vi göra någonting mer? Och det är därför vi också har fört den här dialogen ihop med, med bland annat Byggnads, medmänniskorättsorganisationer, med ILO och, och så vidare. Vad kan vi göra? Så, men, men så länge det, det inte har skett de här förbättringarna så kan vi inte säga att vi har gjort tillräckligt. Någon av oss och det finns ju fler länder i den regionen. och där, ja. Jag gillar ju att fotbollsförbundets ledning är där när jag påverkar. Men jag tycker det är väldigt illa att man har åkt dit och träningsspelat. Jag menar, man har åkte fem år i rad till Abu Dhabi, Förenade Arabemiraten. Exakt samma system som Qatar. Alltså, för att man får de här träningslägena. Och man skulle ju åkt i januari om inte de svenska klubbarna hade sagt nej till förbundet, så hade man ju åkt i januari och då, för mig blev det ibland någon slags window dressing, att man, ja, vi markerar politiskt för att vi ska åka och få de här härliga förutsättningarna i Qatar och Abu Dhabi, och då, i Abu Dhabi försökte man inte trycka på politiskt, det är exakt samma system, och, och det blev för mig problematiskt. Olof, du skriver i din bok att om du 2012 hade vetat hur frågan om Qatar och VM skulle utvecklas, så hade du agerat annorlunda journalistiskt. Samtidigt så har du skrivit en bok och just nu så syns du överallt. Vad, vad menar du med det? Ja, men jag, jag tycker att vi, att vi i media har brustit vi har ju gärna bevakat den internationella fotbollens framväxt, men vi, vi har inte varit på de här frågorna. Det är väldigt lätt 2015 eller 2018 skriva en, en krönika om att vi borde bojkotta Qatar, eller vad, vi, vad man nu tycker. Men man gjorde ju liksom inte jobbet 2008 2009 att ifrågasätta Fifa. och Det går egentligen som en röd tråd i Ja, att svenska medier ägnar sig inte åt de här organisationerna. Det borde vi göra mycket mer. Vi har gjort det när Sverige sökte OS, vi har gjort det när Lennart Johansson skulle bli Fifa-president. Men jag, jag kan känna att... Det som, jag känner ju en besvikelse på mig själv som enskild journalist. Sen är det ju chefsfrågor och liknande. Men att vi inte har satsat resurser på det här. Vi har liksom visat framsidan, men inte baksidan. Och det, och jag, det är ju alltid lätt liksom, då såg man ju inte den framväxten av Qatar. Jag menar, jag var där 2012, Johan berättade, han var där 2013. Så att det här är ju ändå, då hade ju Qatar liksom haft VM ett, något år eller två eller tre. Liksom, att det var svårt att se, med den otroliga kraft pengarna kom, och de kom från Ryssland, de kom från Förenade Abraimåten, de kom från Kina, in i fotbollen. Så att det är klart att man är besviken på sig själv när man inte har sett det. För jag borde på något sätt ha sett det tidigare än vad jag gjorde. Har journalister ett särskilt stort ansvar i den här typen av frågor? Nej, journalister har inte större ansvar så på en andra. Men jag tycker att om vi lyfter fram framsidan, så måste vi kunna lyfta fram baksidan också. Och där tycker jag att vi har varit dåliga. Och det är väl ett traditionellt sett att sportjournalistik har varit dålig på det, att, att liksom visa man har levt lite i den där illusionen att idrott är en sak och politik och handel är en annan sak. Det är det ju inte alls, utan allting sitter ut samman. Och det borde vi belyst mycket tidigare. Och jag tycker till exempel Abu Dhabi kommer undan. De köpte ju Manchester City två år tidigare, eller till och med två och ett halvt år tidigare, än vad Qatar köpte PSG och vi pratar inte alls lika mycket. Och Det är exakt samma system. Det är för övrigt eh, Dubai, är en del av Förenade Arabemiraten dit Sverige säljer vapen och massa svenskar åker på semester. Alltså, för mig, det, det gör mig nästan med förbannad att vi, inte, vi pratar nästan inte om det. Utan Alla fotbollsspelare åker på semester till Dubai och sen finns det en del fotbollsspelare som tycker det är skönt att man slipper åka till Qatar för det är jobbigt att ta ställning. Men man åker gärna på semester till Dubai. Jaha, det, det går liksom inte ihop. Håkan, fotbollen har liksom hamnat lite i skottgluggen här skulle man kunna säga. Har fotbollen fått ta orimligt stort eh, ansvar eller förväntats ta orimligt stort ansvar? Men, fotbollen är ju ändå världens största idrott och på något sätt blir det också att man behöver ta ett stort ansvar. Och så, så om fotbollen då hjälper till på det sättet. Då. Sen ibland undrar jag själv om jag företräder ett fotbollförbund ibland, eller om, om jag är någonting annat. Då. Så för självklart så är fotboll vår främsta uppgift. Då. Men det, det hänger ju ihop, precis som, som Olof och Johan beskriver här, också. det hänger ihop på, på, på ett sådant sätt. Så utifrån det, så, ja, ibland kan man ju titta på andra idrotter och så vidare, men förhoppningsvis så leder det ändå till någonting att fler att, att den här lampan som nu strålkastaren som är på, att det leder till ändå någon, någon form av uppvaknande. Man kan hoppas på det, men som vi också pratar om, det, det som var rätt för bara, eller man kanske inte tänkte på för några år sedan, det är ju inte, inte historiskt länge sedan vi, vi liksom inte lyfter de här frågorna faktiskt, så, så leder det ju ändå förhoppningsvis det här till någonting bättre. Det måste, måste jag, någonstans måste jag ha den tron, men det är väl klart att jag vaknar någon gång på natten och känner en frustration över det här också. Det, det måste jag vara uppriktig och säga. Nej, jag vill haka på Olof där lite faktiskt. 2013 när, när The Guardian kablade ut över hela världen, liksom bilden av anhöriga som tog emot likkistor Liksom på sandstränderna eller på badstränderna i liksom sina hemländer. Och vi stod i, i, i precis bara dagarna innan och skulle göra valet av att åka ner eller inte. och liksom Det krusade sig lite och man vart lite, vågar vi åka ner dit. Liksom? Ska vi ta det här steget? Nu tog vi det steget och åkte ner och vart väldigt väl mötta på flygplatsen. Handgripligen tagna rakt in i en buss. Liksom. Så där. Men det var ju där någonstans, om man säger att vi ska vara med på, det var där berättelserna, i de här nattliga besökerna, mötena ute, när svetten rann och man inte visste riktigt vad man vågade säga och hur man skulle uttrycka sig. Det var direktsändning i SVT, Det var tidningar började höra av sig och sådär. Det, det var ju att hålla upptrycket liksom, i den här processen för att liksom, nå ut och precis för att haka på det Olof säger. Sen började liksom fler haka på och ställa frågor. Så att, jag, jag vet inte hur många gånger jag har varit orolig och väldigt svettig när jag närmar mig flygplatsen och ska åka hem och lite osäkert veta om jag får gå igenom passkontrollen och komma iväg. Sådär. För att man precis har haft en livesändning med SVT Sport om, om någonting hemskt. Sådär. Så att, det är jätteviktigt det Olof säger, att påverka, trycka och våga trycka tills det brister. och Sen händer sen hakar fler på och sen drar det igång. Liksom. Och det är tråkigt att det händer i slutet. och Precis som 2021 här med, med Norge och deras... Alltså det tog ändå 8–9 år innan någon till slut nu får det vara nog. Liksom. Maria? Ja, men, det är klart att vi har lite olika roller i, i, det här, liksom, i en sån här situation, och man kan väl säga liksom att, att Johan och, och, och det vi kan göra från union till union, det är att jobba med den här liksom, baksidan, eh, och där fanns vi långt innan spelarna hamnade här, och innan vi ens kunde liksom, sitta och hålla ett seminarium om det här, och få någon publik överhuvudtaget kanske, eh, och sen så har vi liksom, fått av, av, liksom, av av att fotbollen är så otroligt viktig för så många, av att vi har journalister som ändå har liksom lyft den där baksidan, så har det ju liksom hänt någonting nu ändå. Jag tycker liksom att migrantarbetarfrågan är annorlunda att diskutera före och efter Qatar, men det, kan ju inte, nu, det är ju nu det viktiga händer, det är ju liksom när, när fotbolls-VM är över, och, att, och, och, och jag hör er nämna ordet aktivist också, att liksom, ja men vi jobbar med sport då och inte aktivist, den, den där gränsen behöver ju liksom, den, den förändras ju hela tiden, Så jag tror att det är som... och där behöver man också fundera vad vad är, ja, vi, vi jobbar väl delvis aktivistiskt med den här frågan, eh, men, men där tror jag att vi också behöver säga, men en del av det ansvaret behöver vi dela, och vi ser hur gott det blir när vi kan lyfta den här typen av frågor tillsammans. Vi når, vi når en bredare grupp av, av människor, men, men jag tror också att det kommer bli viktigare och viktigare. Jag har svårt att se, för jag stod och kollade på min dotters fotbollsmatch igår. Eh, jag tror ändå att, att fler och fler, därför att de inser det, inte för att fotbollsspelare tidigare har liksom varit dumma eller inte brytt sig om människor, men kanske blir det viktigare för henne att få spela, jag tror hon om att spela ett fotbolls någon gång, på en arena eh, som är byggd av människor med schyssta villkor. Eh, och det där är ju liksom en, den utvecklingen kommer vi ju driva tillsammans eh, väldigt mycket. Jag kan följa med, för, för jag, jag tror vi, vi ska inte ställa varandra mot varandra, utan för, hur kan vi komplettera varandra utifrån våra olika roller? Så, så det blir viktigt och då krävs ju den här formen av dialog också för att få en förståelse för att ja, så här kan vi göra, så här gör ni och, och sen kan man få och lära av varandra. Och, och det tror jag är väldigt viktigt och att det får ju inte ta slut nu när VM slutar på något sätt, va? utan vi, vi kommer ju ställas inför utmaningar framöver också. Det, det, är, ju, det är bara att konstatera. Får... Bara, det är ju intressant, liksom, dels det här med att politik, att vi ska hålla trycket uppe. Det är ju precis som att det inte har funnits tidigare. Jag menar, de som minns 70-talet, liksom, protesterna mot att stoppa Davis Cup-matcherna i Båstad, 78-VM, Roland Andersson tvekar att åka dit. De svenska spelarna går och följer de galna mödrarna under liksom, juntan. Sen dör ju det här undan, engagemanget. Alltså, för att det här kommer och går. Och det, ja. Det är inte säkert att det lever. och jag menar, Vi har definitivt olika roller och, och vad vi kan göra. och jag menar man kan inte, eh, ja. Journalister kommer liksom lite följa publiken och är publiken inte intresserad så är det inte säkert att journalisterna kommer följa den här frågan, tyvärr. Precis. Men finns det en risk? Nu kommer fotbolls att spelas och när strålkastarljuset eh, slocknar på arenorna. tror Du var inne på det lite tidigare, men kommer vi liksom Fifa kommer dra. Kommer vi, kommer, vi glömma, kommer vi glömma bort Qatar? Kommer vi liksom förlora ja. det momentum som vi eventuellt har nu? Jag tror att det är klart att strålkastarna kommer vridas bort därifrån. Jag tror också att folks intresse kommer att svalna, tyvärr. Man kommer inte läsa och ta till sig. Och sen är det klart att jag gissar att facket inte kommer att släppa det. Och en del journalister kommer säkert följa upp det. Det kommer säkert komma om ett halvår. Så blir det efter VM och så. Men ja, den, den krassa verkligheten är att det kommer dyka upp andra frågor som folk kommer engagera sig i också. Men vi kan ju fortfarande göra vad vi kan. Jag menar, Qatar kommer inte försvinna. Det kan vi vara säkra på. Jag menar, Nasser al-Khelifi som är ordförande för eh, Paris Saint-Germain som pumpar in pengar via BN Sports i alla de här organisationerna, Uefa och Fifa. Han är ju kollega med karl Rek Nilsson också, Uefas exekutivkommitté. Eh, och eh, så jag menar, Qatar är ju överallt i fotbollen. Och saudierna också, och eh, andra länder också. Så att eh, de kommer inte försvinna. Det är bara om vi orkar lyfta frågan. Johan, vad säger du? Va, va, vad gör vi för att behålla ljuset på och ja, som jag sa tidigare, vi har ju pågått i det här arbetet i 2007. Det vi gjorde för några veckor sedan var ju ett kraftfullt handslag med de amerikanska byggfacken. Nu. Så vi håller redan på att packa väskorna och fokusera på Kanada, Mexiko och USA. Då. Nästa fotbolls 2026. Så att det är klart att det här. Men det betyder ju inte att när strålkastarljusen slocknar i Qatar och alla de löften jag nämnde tidigare till då människor av kött och blod som jag mött. Det är klart att vi inte kan släppa. Vi har massa människor on the ground, så att säga, på plats som varje dag är ett stöd. Och vi kommer ju ombesörja och se till att de är kvar i sitt eh, fantastiska jobb de gör. Liksom. Så att vi, har inte, vi flyttar ju inte bara och sticker och, och jobbar liksom populistiskt kring det här. utan vi får försöka rädda det som räddas kan och vara det där stödet som människa. Men fokuset nu är nästa och de som tror att de kommer undan den här gången. Ja, de kommer att ha ett helvete även i USA och Kanada och Mexiko. För för om de inte gör rätt av och ta lärdom av det som har hänt här, ja, då vet tusan vad vi ska hitta på. Oss. Men någonting måste vi hitta på. Stort tack! Har tiden bara flyger förbi? Särskilt tack till dig Olof Lund och Håkan Sjöstrand, som är våra specialgäster här idag. Och stort tack till publiken här på plats och ni som har tittat hemifrån.